Du vet väl att du kan använda julstjärnan även som en vacker snittblomma? Julstjärnan tillhör dock törelsläktet som liksom många av dessa blöder med en vit mjölkaktig sav som är giftig. Men här kommer ett smart sätt för hur du ska få den att sluta blöda. Kolla in det här. Du behöver en sax, ett glas med hett vatten, ett glas med riktigt kallt vatten och en vas. Klipp av den utvalda kvisten med en vass sax. Doppa ner stjälken i det riktigt heta vattnet. Doppa därefter ner den i det iskalla vattnet. Nu kommer din snittblomma att ha slutat blöda och du kan sätta ner den i din vackra vas.